Han sitter an och vår vän Jörgen äter frukost. Hans näst sista frukost. Vi går in och tittar hur det ser ut här inne. Oh, det blev så. Man får stänga dörrarna här. Hallå. Nu går vi fram till bordet och tittar vad som finns. Vanlig yoghurt och sen är det sån curd som är lite kamel tänkte jag säga. Jag kommer inte ihåg vad det är. Cheesecake, det är sånt. Det var väl inte så roligt. Här har vi juice och sen är det det vanliga. Här äter vi alltid massor med mango. Papaya, guava, avokado. Och den sorten som inte finns här nu, den är sop, sour sop. It's good. Massa fina bröd. De är inte så dumma de i heller, men de är kanske inte så nyttiga, men de stoppar i brödrösten. De goda nötterna. Det är alltid gott. Det är någon äpplepudding. Och här står hon. Hallå. Hon bakar till oss. What's this? What is it? It's a riceplatte. Yeah. Det är ris. Kurupar, yan. Och här kör vi då såna. Idag var det mångbönor. Och French toast, helt plötsligt tofu, linser, sambo, och där ligger drumsticks i den, det är fina de, lite kokosnöt, och sen sambo, den starka kokosnötsjusen, och den ännu starkare chili. Så vad är det med det? Här kommer Jörgen, han är så glad. Hej hej! Och där går vår lilla doktor.